Vi tycker att alla barn som växer upp idag borde ha en bra grund att stå på när det gäller jämställdhet. Att man vet att alla människor är lika värda. Att vi någonstans lägger grunden för hur de ska vara när de växer upp. Det handlar om familjer, det handlar om religion, det handlar om etnicitet, kultur, ålder. Det handlar om alla diskrimineringsgrunder. Och att vi försöker ta in alla de delarna i det här arbetet. Men från början handlade det mest om kön. Men det har utvecklats till att bli mera. Jag tycker vi erbjuder barnen en mer tillgänglig miljö på förskolan. Tillgänglig för alla barn. Jag tycker att vi erbjuder en mer tolerant miljö. Toleransen och tålamodet. Med att vi behöver inte vara så likriktade. Jag tycker också vi jobbar mycket mot att varje barn då ska kunna få utvecklas till den unika individen är. Utan påtryckningar utifrån hur man ska vara om man är flicka eller om man är pojke. Eller om man har något funktionshinder. Eller så, utan du är unik och du är här och du betyder mycket för oss. Oavsett hur du är. Alltså vårt mål är att varför välja så här smalt när du kan välja så här? Du kan välja så här mycket, du behöver inte välja så här. För att förväntningar och normer ser ut så i samhället. Men vi har gjort en övning till exempel med familjer och att vi funderar över vad är en familj och hur kan en familj se ut? Och då kallar vi dem för stjärnfamiljer. Och då får barnen skapa precis sin egen familj utifrån hur de ser på den. Och ingenting är rätt och fel. Vad är det du har målat då? Några hundar. Nej, men det kommer du ihåg det? Det är farmors hund. Mm. Vad heter den? Mimi. Och vilka är det mer då? Morris. Det är Morris. Vems hund är det? Din. Det är min hund. Är den med i din familj? För det här var ju din familj, eller hur? Mm. Och Morris är med i din familj. Mm. Vilka är mer med i din familj då? Evelina. Mm. Och det där är morfar? Nej, där är morfar. Mm. Och där är mamma? Ja, och där är morfars kikare. Ja. Och det här var mormor? Ja. Mm. Och det här var pappa? Pappa Joel, ja. Oj. Och där var farmor Anki? Ja. Heter hon inte det? Jo. Jo. Och alla de här tillhörde ju någonting. Din familj. Vad är en familj? Att man håller ihop. Det har gett dem väldigt mycket och också att man ser olika ut och att man har olika stora familjer. Vissa har ju verkligen mormor och farmor och farfar och många olika mammor och pappor väldigt närvarande. Medan andra kanske är två i sin familj. Och det blir väldigt tydligt för barnen att det kan vara olika och att det är helt okej. Det har varit mer positivt jag tror, än vad vi trodde att det skulle bli. Och det har sammansvetsat många arbetslag och förskolor att jobba med samma sak. Och jag tror också det här att man har fått mycket kompetensutveckling som man själv har fått vara med och styra över. Om man ska börja, jag tror att det är så vilket ämne man än väljer så tror jag inte att man ska... Vi känner att det har varit en framgångsväg, att vår linje har liksom fått vara kurvig. Så den har inte varit här i start och där i mål, utan den har verkligen fått ta de här svängarna. Att, ja, men här får vi stanna lite. Det här tyckte folk var jätteviktigt. Det här var jätteroligt. Eller här behöver vi lägga mer till. Ja, men, och det här, nu kan vi gå lite fortare då fram. Och att man har känt in var medarbetarna befinner sig och vad nästa steg kan vara. Det tror jag att är viktigt att tänka på när man startar. Man måste ha en lust och en vision till att göra det tillsammans, tror jag. Och sen att vi har samma teoretiska bakgrund att stå på och ett intresse för det här. Och sen att vi är ganska duktiga på att liksom stöta och blöta och prova. Ja, men vi testar det här då så får vi se hur det går. Eller hur ska vi göra för att det här rummet ska bli mer för alla? Varför leker bara de äldsta barnen i det här rummet? Kan det ju vara. Ja, då måste vi kanske utmana lite. Har vi stoppat in fel saker eller är det något barnen säger? Eller, så. Och då får vi
utmana varandra och försöka ta reda på de här grejerna. Och vi är liksom intresserade av det. Och inte rädda för att ändra miljöer eller göra om. Man får ta den tiden till det. Det utmanar oss varje dag det här. Och vi har förändrats som arbetslag i vårt sätt att tänka. Och även de barngrupperna vi har haft sen vi mer aktivt har gjort det här. Har man ju också sett att de har varit annorlunda mot dem tidigare. Ja, men främst kanske i hur de är mot varandra. Att deras liksom attityder till vem man ska leka med och vilka grupperingar man ska finnas i och så. De är borta. Vi ser ju att vi vidgar deras sätt att tänka. Att vårat förhållningssätt som jag tycker är det viktiga egentligen i allt det här. Det handlar inte bara om miljön och sånt, utan det handlar om vad vi är, vad vi säger och vad vi gör. Och det påverkar barnen. Och att de ändå förhoppningsvis kan gå vidare ut i världen och tänka att jag klarar lite mer eller jag kan hjälpa någon annan.